bamboo fence. Vad hände där? Farten. 7 poäng. Mm, farten är säkert. Tio. Bra! Plockar in. Mia, det är någonting som doftar gott där, för flera var där nere tidigare. Det får man jobba hårt för. Fan också att hon gjorde just innan. Att hon nosade just på det sista där. Så blev det en tia. Åtta på det. Mm, det var ju snyggt. Det är bra. Det är hennes stål. Det var just det han sa. Ja. Okej, okay. Nu är lågen ner. Så att nu ska jag... Ändå 8. Ja, 8. Lite fördröjning av ljudet. Det är dubbelkommande. Ja. Men ändå, det är bra 8. Det är bra. Kom igen nu, öva nu, fort. Det blev en 9,5. Bra, Anna.